finns en här, men jag tror inte du kommer hinna till den. Du kommer inte hinna till den, för den är snart i gasen. Så det är bara att kuta. Här är gränsen. Du hinner, för gasen åker saktare än vad du gör. Ja, ja, jag är nervös. Okej, jag hittar en snubbe här. Enemy UAV overhead. Enemy vehicle. Nej. Objectives updated. Move to the next location. Gas is closing. Get to the new safe zone. Under bron. Nej, men under bron är en låda. Jo, men du har ju bil och är närmast. Objectives updated. Move to the next location. Längst ner till vänster, bredvid armor. Så är en ikon. Här är någon som har dött. Down en. Ja, döda en. Okej, banken. Samma som dig. Jo, vi ska det. Get to the safe zone. Ja, bakifrån. Ah, satan. Jag sniper. Jag måste röra på mig. Fan också. Fan också. Fy fan, det var nära. Ah. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. It's all up to you now. Go for the win. Så jävla nervöst. Abort the contract. We lost the objective.
Blå på kartan. Hey, downtown. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Ja, ja, kom till mig. Fy fan, jag trodde jag skulle... Jag var helt säker på att jag var död där. Helt jävla säker på att jag var död. Jag borde ha dött. Så inte... Det är klart det är folk uppe på banken. Fan, airstrike dem. Target bomb, send it! This is Striker 3-1. Det är en snubbe i fönster då. Enemies in the area. Enemy UAV overhead. En inne här. Är du inne eller? Nej, du är typ inne. Hör du någon till vänster av mig? Mm. Vi rör oss runt på... Ja, mot... Jag rör oss längs zonen då, runt mot Bounty. Ah! Någon här. Enemies in the area. Uppe där. We're in safe zone. Watch for enemy. En vadå? Va? Kan du? Enemy UAV overhead. Okej, okay, ta den då. Är den fyrkantig låda? Nej, du har en sån där. Enemy UAV overhead. Det här är så jävla obehagligt. Okej. Okay. Mm-hmm. Måste röra oss här då. Akta rygg till vänster. Jag vill ta bounty. Vad är det jag hör? Eller så tar vi då. Nej, vi tar bounty va? Så vi ser vart det är någon. Det är uppe på taket där. Hur kommer man upp dit då? Det är säkert någon som kampar där inne, vet du. Nej. Ja, ah, folk här. Rakt framför oss. Säker en kompis. Jag vet inte, jag glömmer allt att kolla det. Hade han då? Nej, det är fyra. Got gas inbound. Safe zone relocated. Så jävla nervös. Ah, ja, vi skiter i den jävla... Så... Ja... Jag försöker hitta upp på taket, jag vet inte hur man kommer... Utan att jag skrev till dig på Messenger, det var... Nice. Hur kommer man upp här? Hur kommer man upp? Fan, jag badar idag, ja. Det var jävligt nice. Här, trappor. Ja, jag droppar precis den. Ta den nu. Ja. Jag är uppe på taket. Nu är den nedanför. Ja, skit i det uppdraget. Den var inte uppe på taket som jag trodde. Contact! Ja, jag med. Sniper? Ja, då har jag. Ja. Här då. Ja, nu drog du då.
overhead. Mm. Oj jävlar. Det är här borta. Solid works on. Snubbe, här. Ja, downad. Han sköt mot någon däremot. Jag fick båda. Ja, rör på oss. Hinner ta loadout. Ja. Marcus, fan, han skulle ha tagit Ghost kanske. Oh, ja, skitsamma. Hur många intels har du tagit nu, Marcus? Vilken är du okay, på? Vi tar oss inte över floden i alla fall. Absolut inte. Winner är ju så här. Jag har det, full gasmask. Men ja, det finns en buy station där, men det finns också fiender där, så... I don't know, man. Ja. Akta dig när du är ute på gatan där. Jag gick in, ja. Det är fiender här på den gatan där. Till höger om mig nu. Kanske vi ska ta oss upp på taket här. Och hoppas att det inte är någon här uppe. Mm, men de flesta har nog Ghost vid det här laget. Mhm. Oj, shit. Marking you safe zone. Ingen bakom oss. Det känns bra. Jag har två extra. Jag har bra position i alla fall. Det här är jättebra. Ja, nu börjar det bli lite behagligt här i alla fall. Åh, satan! Till höger, och så är den precis nedanför här då. Så, död. Team White. Så är den där. Down. Vi skjuter ner igen. Som någonstans, jag vet inte. Gas is closing. Get to the new safe zone. Okej, vi måste röra på oss snart. Dödad. Måste röra på oss. Följ med zonen bara. Alla är nog bakom oss. Ja, vi måste hoppa ner. Okej, kom till mig. Bakom dig. Död. Va? Åh, fy fan. Jävla stressigt när man kör den där.